Hej, jag heter Sara Mörtsell, jag är utbildningsansvarig på Wikimedia Sverige. Jag ska visa två artiklar som man kan hitta på Wikipedia. Först kan vi titta på Wikipedias huvudsida. Där kan man hitta utvalt innehåll och aktuella händelser och annat som Wikipedia kan berätta om. Nu går vi över till artikeln om inbördeskriget i Sierra Leone. Och det är en utmärkt artikel på Wikipedia. Det kan jag se därför att den är märkt med en stjärna här till höger. Klicka på stjärnan för att se vart du kommer, för där kan du få mer information vad en stjärna betyder. Artikeln har en innehållsförteckning och sen kan jag gå ner igenom ett stort innehåll med bilder och länkar till annat innehåll. Det finns också många fotnoter i den här texten. När jag klickar på dem så kommer jag ner till referenslistan som alltid ska finnas längst ner i en artikel på Wikipedia. Alla artiklar på Wikipedia har också en diskussionssida. Där har skribenterna diskuterat olika problem som artikeln har haft och hur man tycker att de problemen ska lösas på bästa sätt. Där är det också bra att titta in och se hur många som har engagerat sig i artikeln och vad det är man har diskuterat. Den andra artikeln vi ska titta på, det är Catwoman. Och så här kan en artikel se ut som på Wikipedia har olika brister. Det kan jag se för att direkt i inledningen finns två rutor som berättar om dem. Den första säger att artikeln behöver språkvård eller korrekturläsning. Och den andra rutan säger att artikeln behöver källhänvisningar för att kunna verifieras. När jag tittar i innehållet så ser jag också att här finns inga fotnoter som de vi såg i den förra texten. Och när vi kommer längst ner så saknar den här texten helt en referenslista. Alla artiklar på Wikipedia har också en historik. Och där sparas alla enskilda ändringar som görs till en text. Det ser ut så här. Där kan man följa vem som har gjort en förändring och när förändringen gjordes. Och om jag klickar på ett datum, då kommer jag till en gammal version av samma artikel. Se därför alltid till att ta den permanenta länken till den version som du vill använda och hänvisa till. Den hittar du alltid här i menyn till vänster. För att sammanfatta vad du möter på Wikipedia. Håll utkik efter om du kan se stjärna här uppe till höger i en artikel. Klicka på den för att lära dig mer om vad den betyder. Se till att alltid titta efter om det finns referenser och noter i en text. Och håll ögonen öppna efter kvalitetsvarningar som kan finnas i artiklarna.